Maja Hellman frikänns från mordet på Tove i Vetlanda och Johanna Jansson får ett sänkt straff till 16 år. Detta fastställde hovrätten idag. Maja döms till 1 år och 6 månader i fängelse för grovt gravfridsbrott och till en början så dömdes bägge kvinnorna till livstidsfängelse för mordet på Tove i tingsrätten. Men hovrätten menar att Johannas uppgifter inte var tillräckliga för att fastställa Majas delaktighet. Majas advokat uppger till Aftonbladet att det är en oerhörd lättnad för henne.